Hej allesammans och välkommen till en första intrycksvideo på märket Carter Beauty. Om ni har missat det så har jag gjort en budgethaul väldigt nyligen där jag köpte hem smink från både Essence och Elf och Carter Beauty från Lyko. Och Carter Beauty är ett amerikanskt märke, om jag inte missminner mig, som är super billigt. De har också ganska gulliga förpackningar, men det är det här rosa och lila temat. I am much excited. När jag beställde så var det ganska mycket som var slut i stock. Så jag har absolut inte allting till ett fullt ansikte, men jag har tillräckligt för en full video. Så jag kommer i alla fall använda en primer. Det här är Hold Tight Perfecting Primer. Jag har en foundation, det här är Full Measure HD Foundation. Och sedan har jag deras brightening concealer. Jag har ett löspuder, jag har liquid lipstick, jag har en highlighter palett som ser skitlovande ut. Och jag har en brynprodukt. Så jag tänker att vi köper det. Jag hade jättegärna velat testa ögonskuggorna, men tyvärr så hade de inga ögonskuggor i lager alls när jag beställde. Så vi får leka med det som vi har. Så jag tänker helt enkelt att jag ska sätta bort mitt hår lite och sen så börjar vi smacka på det här på mitt ansikte. Som vanligt lämnar jag reklamlänkar till alla produkter jag har använt just nu i den här videon då, nere i beskrivningen om ni är sugna på att handla. Men nu kör vi. Okej, jag zoomade in lite grann i alla fall så att ni ser lite bättre. Det här är i alla fall Carter Beautys Hold Tight Perfecting Primer. Det ser ut som en ganska standard silikonprimer, bara av att titta på den så här i själva förpackningen. Gud vad mycket plast det är i de här förpackningarna. Men det är i alla fall, den är ganska liksom, jag förstår inte riktigt varför den är i en pipett på det här sättet, för att den är ganska tjock och det ser man liksom i den här. Den är liksom inte rinnande på något vis. Men vi ska se här, det här är alltså en primer som är mer perfecting. Jag ska ta lite grann här först, väldigt silikonig. Den ska alltså jämna ut huden och ligga lite som ett skyddande lager. Det är många som har frågat det, att jag gillar inte hur silikonprimer känns på huden, brukar ni skriva. Och då kan jag säga det att en stor grej varför jag tycker om silikonprimer så mycket är, jag tar lite till här nu på andra sidan, det är det faktum att de skyddar huden väldigt bra. Och jag har ju en ganska reaktiv hudtyp och jag vet att många i min kommentarsfält brukar skriva det, att de har svårt att hitta produkter som funkar bra för deras hud etc etc. Och silikonprimer är ett jättebra sätt att skydda huden lite mellan liksom huden och sminket. Okej, väldigt silikonig. Man blir alltså väldigt väldigt len av den. Ska se här nära. Oj, den har faktiskt verkligen porfyllat. Jag har fått lite större por på näsan och det tror jag också är, jag tror att min hud har ändrats ganska mycket i sista halvåret. Jag är betydligt mer, jag är inte oljig, men jag är betydligt mer oljeproduktion på näsan. Och det betyder också att mina por har blivit lite större. Det kan jag väl ha med hormoner, ålder, massa olika saker att göra. Men den här jämnade ut jättefint och den känns faktiskt inte alls på huden. Svårt att säga någonting, tyvärr är det ju inget wear test i den här videon. Men jag kommer ju absolut informera er om hur den här känns över tid när jag använt den fler gånger, men den här kändes jättebra. Vill man ha en, alltså vad kallades den, Hold Tight Perfecting Primer. Jag antar att den då ska göra att den både håller längre, alltså sminket, och att det ska bli så här utjämnande. Vill man ha utjämnande billig primer så tror jag att den här skulle vara väldigt omtyckt. Den verkar inte pilla på huden, alltså att det blir som små klumpar. Och den känns inte heller torr eller matt. Men inte, ja, nej men den känns väldigt bra. Vi får se. Det här är inte den ljusaste färgen. Jag köpte den här för jag hade redan planerat att brunutan sola mig. Och då tänkte jag att jag tar inte den absolut ljusaste. Sen tror jag kanske att någon av produkterna i de ljusaste, alltså alla de här tre är steg nummer två liksom på färgskalan. Och jag tänker att jag kör allting i samma istället för att jag ska ha någon som är alldeles för ljus eller något som är alldeles för mörkt. Och då tänkte jag att jag ska ändå brun utan solat mig, men jag har inte kommit dit med mitt liv än. Så skulle det här vara lite för mörkt så gör det ingenting. Jag sitter i karantän och jag har slutat jobba för er som inte vet det. Och jag åh, vilken härlig flaska. Jag har slutat jobba och enda gången jag egentligen lämnar mitt hus är när jag går ut med Harley. Typ. Så att det gör ingenting att färgen inte är perfekt just nu, men färgen ser ändå ganska bra ut. Vi får se hur den känns. Så ja, det är en jättefin glasflaska med en fin pump. Känns väldigt bra i alla fall. Okej, den kommer nog vara lite för varm, eller lite orange på mig. Men jag tror ändå att det kommer bli bra. Jag tar en Makeup Store Sponge, det här är min favorit. Mm, alltså jag tror inte att det kommer bli så farligt. Det här är en... tydligen deras, de hade flera olika foundations. Det här var tydligen deras
Oj, den här färgen var faktiskt riktigt fin på mig. Det här är deras fulltäckande foundation-variant. Oj, den här färgen var perfekt på mig, tror jag. Om den här inte oxiderar så var det här så perfekt. Jag har verkligen börjat förstå min underton i huden mycket, mycket bättre. Trots att jag är utbildad makeupartist, oftast väljer jag foundation som sitter väldigt fint på huden. Men, eller färgvalet liksom. Men jag tycker att min underton är så himla flytande, så jag tycker att den kan ändra så himla mycket. Och nu ser ju det här så konstigt ut för att jag har så mycket rodnad i huden. Och min rodnad syns inte alls lika mycket tycker jag på kamera som det gör i verkligheten. Men ni ser ju tydligt att det är en skillnad. Men jag tror att den här liksom matchar med resten av mig väldigt, väldigt bra. Den är väldigt, väldigt matt. Det kan vi ju ge den direkt. I'm not angry at it. Inte alls faktiskt. Jag kommer inte lägga någon ögonskugga i den här videon då, eftersom alla ögonskuggorna var slutsålda när jag beställde. Om allt det här sminket är bra, vilket det känns väldigt lovande hittills, då kanske jag beställer ögonskuggorna och lite annat också till en kommande video, om ni skulle vilja se det. Alla priser på produkterna ligger nere i länkarna under beskrivningen. Det kostar ingenting att bara klicka på länkarna, och det kostar aldrig någonting att klicka på länkarna givetvis, och det ger inte mig någonting, utan man måste handla via länkarna för att jag ska få någonting. Om ni inte är bekväma men ändå, alltså, men ändå vill veta vilka produkter exakt det är, så har jag länkat alla här under. Men det är så svårt för mig att säga alla priser på allting. Jag ska ta lite mer här till pannan. Så svårt för mig att säga priserna på allting, för ibland kan jag filma flera stycken saker på en dag, som idag är en stor filmdag för mig. För jag ska göra någonting dumt som gör att jag inte kan filma på några dagar sen. Kanske någonting med mitt hår. We'll see. Så jag tänkte att jag skulle bomba lite film nu, så att jag har lite att redigera sen bara. Men wow, den här ser bra ut. Jag vet inte vad det var jag skulle komma till. Jo, och då gjorde jag det jag skulle säga, att när jag filmar en hel del samtidigt, då är det så svårt för mig att ta fram och sitta och alltså det tar så mycket tid för mig, både redigeringsmässigt och när vi sitter så här, att berätta priserna på allting. Så därför så gör jag helt enkelt inte det, men grejerna är alltid länkade. Ni kan alltid fråga ner i kommentarsfältet så ska jag svara annars, men ja. Okej, färgen. Utmärkt färg på mig. Alltså verkligen så himla fin färg. Älskade hur den applicerade. Den är väldigt, väldigt matt. Det ska den verkligen ha. Jag är inte emot det, ibland vill jag se väldigt matt ut. Fin täckning. Jag skulle säga att den har hög täckning, men inte full täckning. Jag kanske hade kunnat bygga upp den, men jag tror att den hade känts lite kakig. Framförallt på min hud då, eftersom jag är lite åt det torrare slaget. I like it a lot. Jag tycker att den är jättefin. Jag behöver inte bry mig så jättemycket upp i pannan egentligen, eftersom jag ska släppa ut håret sen, men det ser riktigt fint ut. Den ser jättefin ut. Jag lovar att återkomma, framförallt på min Instagram story. Kan jag berätta mer om några dagar vad jag tycker om den, men I like it a lot. Den känns jättebra. Tycker ni att den ser bra ut? Det mesta ser ju tyvärr ganska bra ut så här. Det är därför jag försöker beskriva för er i de här starka lamporna. Men jag tycker att det ser väldigt bra ut. Vi går vidare till concealern medan vi ändå är liksom inzoomade och redo. Det här är alltså Brightening Concealer. Och den här var också nedsatt. Så jag vet inte om den här är utgående eller så. För ingenting annat. Ingenting annat var nedsatt från märket när jag beställde. Den här ser ganska mörk ut. Det kom inget. Jag måste kanske skaka den lite. Det känns som att de inte är riktigt gjorda för att ligga i såna här pipetter liksom. De är inte så rinniga. Färgen är ungefär som foundationfärgen. Den här kommer nog inte ljusa, eller den kommer inte att ljusa upp någonting. Men förhoppningsvis så funkar den då. Den är rinnigare än foundationen, men den är fortfarande inte speciellt rinnig. Oj då. Oj. Teckningen verkar ändå fin. När jag läser brightening concealer, då tänker jag ganska lätt täckande med ljusreflekterande liksom partiklar eller vad fan man kallar det liksom i. Men oj, kolla vilken fin täckning den hade ändå. Det måste jag säga att den hade. Den är också så här. Jag vet inte om jag är mörkare i mitt ansikte än jag är på min hand och så. Jag är väl kanske det. För att jag tycker oftast att oj vad mörkt det blir på handen, och sen applicerar jag det på ansiktet och då blir det ganska mycket bättre. Alltså jag är jätteimponerad hittills. Alla de här tre basprodukterna
speciellt ihop primer, foundation, concealer, ser jättefint ut. Jag tror inte nödvändigtvis, ja den är ganska kladdig. För att vara matt, alltså ser väldigt matt ut, så är den ganska mycket, alltså ja, den har lite transfer liksom, så den är definitivt inte transferproof. Alltså att den sitter kvar på huden utan något puder, utan vi får nog sätta ner den. Och det gör jag runt ögonen ändå. Det här är i alla fall setting standards, det var ganska roligt. Baking powder, och jag kommer ju inte baka, utan jag kommer ju bara sätta precis som vanligt. Och det här är också då såklart från Carter Beauty, och det här är i färgen banana. Men den är inte speciellt bananig tycker jag. Och det läste jag i kommentarerna på Lyko också, att det inte är så. Det var därför jag vågade ta, för att den ljusare färgen när jag beställde var helt slutsåld. Okej, okay, så den ser inte jättegul ut och inte jättemörk, så det här kan nog faktiskt verkligen funka. Jag tar en ren blendyfull från Tati Beauty. Ska vi se här. Jobbar in det lite grann. Svamp redo och spegel. Definitivt inte för gul. Jag har ganska bra färg på mig faktiskt. Eller i alla fall ihop med de här foundationen och concealern. Men jag vet inte. Men jag ser väldigt mycket mer kakig ut på sidan där jag har puder nu. Och det jag inte har. Det kan vara concealern och foundationen och deras fel. Det kan vara pudrets fel. Det kan vara många saker. Det är därför när det är såna här saker som är problemet, så är det svårt att vad ska man säga? Alltså det är så svårt att säga på ett första intryck. Om det, vem felet är liksom, förstår ni vad jag menar? Man måste testa dem mer och med andra saker och sådär, för att verkligen se. Nej, jag gillar inte det här pudret. Färgen var riktigt bra, det var inga konstigheter. Jag sätter lite grann runt munnen, för att det där som du brukar försvinna på mig, äter och jobbar och sådana saker, tar mig väldigt mycket i ansiktet. Men det räcker i resten, för jag vill inte se mer kakig ut. Vänta, om jag sänker lite ljusstyrka här, då brukar man se problematik lite mer. Om ni tittar här på mitt lock, här har jag inte satt med puder alltså, utan den satt och sen hade den lagt sig, och jag skulle bara blanda ut den först med lite fingret, det gick inte. Och sen med svampen. Men den är sjukt fläckig. Nu gör det inte så mycket mot det jag ska göra sen. Och om jag hade lagt ögonskugga nu, så hade jag ju lagt en ögonskuggsbas oavsett. Men det ser inte bra ut. Oj, oj, oj. Jag hoppas verkligen att ni ser. Jag tror att ni kanske gör det. Och så kanske ni ser också att jag gör så här. Att det verkligen är torrt här. Och det tror jag är en kombination av concealern och pudret, eller talat. I don't know. Jag har inget jag har inget rouge. Eller jag, beroende på hur man ser det, så har jag väl typ ett rouge, för att det finns en röd där i. Jag skiter i rouge. Jag går och lägger på lite bronzer i alla fall. Och sen så fortsätter vi med de andra sakerna. Men jag tror att det är pudret som jag inte tycker om. Om jag ska vara ärlig. Jag tror att det är pudret vi får skippa. Okej, så jag har kommit på ett problem till. Det här blev ju inget bra. Det började så bra. Det började så jävla bra. Men jag har hittat ett problem till. Och det är det faktum. Jag använder en bronzer idag som jag har använt 10 000 miljoner gånger. Det här är ett av mina absoluta favoriter. Det här är, åh, en bit gick av. Det här är Butter Bronzer från Physicians Formula. Jag har den i light. Älskar den här, funkar på alla foundations, på allting. Men jag vet inte om ni ser, jag ser i alla fall lite till att den är ganska fläckig. Jag applicerade den också med en favoritpensel. Det här är Sandstone Powder Vegan som jag har använt massor. Älskar. Alltså den, jag vet inte hur jag ska beskriva det. För det är så svårt. För det första så är jag ganska kakig. Det har också lagt sig ganska mycket mina fina linjer. Här har den lagt sig i en linje som aldrig lägger sig i. Alltså den här mellan. Ja men den här liksom. Förstår ni? Där har den lagt sig i. Och det tycker jag är konstigt, för där har jag aldrig varit med om att det lagt. Uppe på locken så är det hella cakey. Alltså vi snackar, det är så kakigt. Näsan har börjat separera redan. Ni ser här kanske, jag vet inte om ni ser, men det har börjat separera. Så jag vet inte. Nej, fan, jag tror inte jag tycker om det här. Och då tycker jag det är svårt. Det här måste jag ju testa mer, jag ska testa liksom foundationen för sig, concealern för sig. Alltså med andra produkter som jag vet att jag tycker om. Det är inte så att basen ser kaos ut från det här avståndet, alltså när jag sitter nu fram till kameran. Hade vi suttit och haft en diskussion eller pratat, då hade inte det varit något konstigt. Det är inte så att man bara, wow, vad har du på dig? Jag har definitivt gått ut värre sminkad än det här. Men det är inte jättefint. Det är inte det.
Så nej, I don't like it. Vi ska i alla fall gå vidare till lite bryn. Först så ska jag börja med att bara borsta upp mina bryn. Jag har ju gjort en brow lamination eller brow lift. Och det gör jag inte hemma längre, utan det gör jag det gör jag hos Brina som gör mina naglar också. Så jag börjar med att borsta upp dem lite grann. Sedan har vi då en brynpenna. Och brynpennor är, vad ska vi se här, fruktansvärt hit or miss för mig. Jag har älskat brynpennor, sen har jag hatat brynpennor. Sen har jag bara använt pomades i några år. Och nu är jag tillbaka på brynpennor-kicken. Men jag har också insett att jag är väldigt specifik med hur vaxiga jag vill att de ska vara, hur färgen ska vara, etc. Det här är i alla fall Carty Beauty's Brow Out Defining Pencil. Och jag vet inte ens hur den ser ut. Okej, en vanlig uppskrivningsbar penna. Den här kan nog bli bra färgmässigt. Också bra, väldigt väldigt krämig. Jag gillar ju en mer vaxig penna, men så får det vara. Jag ska börja med, jag har ingen bryningsgelé från Carty Beauty, jag tror inte att de gör någon. Jag har den här ifrån MAC som jag har använt mycket på senaste. För att jag börjar numera alltid med vax eller vad det nu är jag använder. Bryningsgelé, hårgelé, hårspray, vad jag nu använder den dagen. Och borsta upp dem, och det är för att jag har väldigt väldigt mycket bryn, de är väldigt mörka, jag har väldigt mycket hårstrån. Och jag gillar hela den här brow lamination looken, jag tycker att det är så jäkla snyggt. Men jag har några tomma ställen, ute i mina vingar är de liksom lite tunnare än vad jag skulle vilja ha dem. Så därför följer jag mest i där liksom. Så ni ska få se nu då, när jag gör det så ska vi se vad vi tycker om den här pennan. Den känns ganska fet, det är just nu som den är, du vet, ganska spetsig. Jag vet inte om ni ser, men den är ganska spetsig, men det kommer ju den inte vara för alltid. Oj vad mjuk. Svår att göra streck med, eller vet du, alltså hårstrån med. Färgen perfekt. Svårt att göra hårstrån med för att den är så himla mjuk. Påminner mig väldigt mycket typ om en kajalpenna snarare än en brynpenna, och det är stor skillnad tycker jag, på alla märken. Jag gillar, ni som har använt Anastasias penna någon gång, till exempel Browisen, ni vet att den är liksom ganska vaxig. Det blir liksom inte, om jag drar hårt på min hud så blir det liksom inte svart, förstår ni? Utan den är ganska lågpigmenterad. Det här är motsatsen då, att det blir väldigt, ja fast, är jag väldigt väldigt lös på handen så kanske. Men som sagt, det blir väldigt lätt tycker jag, väldigt mycket. Och för ett år sedan så hade jag varit all about det livet. Du vet, när jag gillar Instagram brows, nu är väl det här det nya Instagram browet kanske, men ni fattar det här verkligen. Och det vet jag inte, det gillar inte jag så mycket längre. Jag gillar det här. Fast den är inte så dum, jag gillar bara en vaxigare penna. Men sen ser ni här, eller jag vet inte om ni såg från början, jag skulle visa att man använder sjukt mycket för att den är så mjuk. Så kommer den här kommer ju inte räcka länge. Om du använder den här varje dag så tror jag att du får köpa en ny i månaden. Min absoluta favorit, som ni borde veta vid det här laget, för nu tycker jag att jag har tjatat om det i varje video. Fast det kanske jag inte har. Nu ligger nog den i min handväska förresten. Men The Pens nya penna, Everyday Eye ögonbrynspennan, det är min nya favorit, och den är riktigt vaxig och härlig. Och det gillar jag, plus att den, ja, den är så jävla bra. Och den är, ja, alltså mina bryn är inte fula nu, det tycker inte jag. Men de är inte heller de bästa de har varit liksom, om ni förstår. Så den får godkänt, men inte mer än godkänt. Okej? Vi går vidare till liquid lipstick då. Eller vad hade jag, gloss? Det här måste vara ett liquid, okej. Den heter Lip Tint, Free Speech Lip Tint i nej. Ett namn som inte jag kan uttala. Shwarasi. Det är i alla fall S-A-O-I-R-S-E. Shwarasi. Ska se här. Och det är ett läppglans. Eller det är i alla fall någonting som inte är matt, vilket är bra. Färgen ser skitfin ut. Let's try. Färgen är asljus. Jag skulle definitivt behövt en mörkare läpp här under. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Okej, färgen är gorgeous. Jag hade velat ha en mörkare läpp här under. Men vet ni vad?
Jag går och gör det, jag tar bort det här, lägger den mörkare läpparna och sen den här. Jag berättar snart vilken det är när jag har bestämt mig. Och sedan så gör jag någonting på ögonen. En liten Instagram tutorial tror jag. Och sedan pratar vi om hur nej men gud, bubbisar! Vi glömde highlighterpaletten. Den skulle vi göra efter att vi gjorde bronsen och det givetvis. Vilken tur, vi är så jävla dum. Det här är highlighterpaletten, jag kommer börja med flash. Den kommer jag lägga med en lite större pensel. Jag tar den här, just den här från Kaja. Och sen lägger vi den lite som ett rouge. Gud, höll på att glömma det viktigaste. Väldigt lite pigmentering. Händer någonting alls ens? Tar den lite mer. Du vet fan. Jag vet inte om det händer någonting. Ska jag ta ännu mer? Jo men lite lyster får jag väl. Det är ju en highlighterpalett men jag tänkte att jag kunde fuska och använda den här som rouge och det går väl. Jag vet inte om det är så. Det var inte så överväldigande direkt. Jag vet inte. Vi tar Linda Hallberg 306. Gud nu stoppade jag, vilken jävla idiot. Stoppade penseln i. Jag blandar ihop Strike tror jag som jag var där och gutta i. Och White Hot, älskar namnet. Ja, titta! Där ni, med highlight pensel var den här fantastisk. Åh jävlar vad fin. I love it. Okej, okay, älskar det. Den här gillade jag verkligen. Jag tyckte att jag såg lite väl matt ut. Det värsta är att jag gillar typ läppfärgen även om den är så här nude. Jag tycker typ att det är okej. Okej. Okej, satan så fint. Okej, allting blev bättre nu med highlighten på. Alltså allting känns bättre nu. Det är en väldigt, det är ingen glittrig highlighter alls utan den är väldigt så här smooth. Svinfin. Okej, highlighterpaletten var det bästa hittills. I love it. Men som sagt, jag går nu och lägger en mörkare läpppenna under läppglanset. Gör någonting på mina ögon och sedan så får ni se hur det känns och vad jag tycker om produkterna så här första intrycksmässigt. Så, jag gjorde någonting roligt på ögonen, jag använde alla mina, nu ska vi se här, eller alla mina, men det här är mina 6 nya Hydra Liners ifrån Suva Beauty. De finns att köpa på Glossgod så jag ville bara göra någonting roligt med dem, så jag gjorde lite prickar, jag blev jättenöjd. Hur som helst, nu har jag gjort klart makeupen då, och det känns bra. Under läppglanset så tog jag Natural Lip Pencil ifrån Makeup Store. Den är inte jättemörk men den ger lite mer dimension så jag linade bara med dem och sen tryckte jag glosset i mitten. Glosset är nog mitt absoluta favorit av allting tror jag i den här testa videon, den och highlighterpaletten sticker onekligen ut. Det här är någonting som jag verkligen kan rekommendera, det vet jag redan på första applikation liksom. Och som är verkligen, alltså de här kommer jag använda. Brynpennan, helt ok. Foundation, concealer, puder, primer, allt sånt här. Det får jag testa mer. Och så ska vi se vad jag tycker. Jag kommer uppdatera i första hand på min Instagram story, där pratar jag ofta om saker. Vad jag tycker om, vad jag tycker extra mycket om, ja men ni vet, vad jag tycker inte om, vad har inte funkat, vad har jag ändrat åsikt på och så vidare. Men highlighterpaletten, super super fin, lipglosset, super super bekvämt, jag ska absolut titta om det finns fler färger som jag tycker om. För jag har blivit en så himla glossnörd, verkligen. Så, jag hoppas att ni tyckte att den här videon var roligt, även om det inte tyvärr blir något wear test. Jag hoppas att ni får en fantastisk dag, glöm inte bara att ni jättegärna får prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Lämna också jättegärna kommentarer, det hjälper mig. Mentally. Alla grejer är länkade i beskrivningen om ni är nyfikna på pris eller allting och jag har köpt allt det här på Lyko. Ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!